God morgon! Nu tänker jag att nu har klockan blivit 8 och jag ska rusa iväg efter seminariet. Och då tänkte jag att vi skulle dra igång. Jag heter Ove Ivarsson och jag arbetar med Socialfondens processstöd för strategisk påverkan och lärande, det som kallas för spel. Det här är det andra frukostseminariet den här säsongen som vi ordnar tillsammans med Socialfondens temagrupper. Och idag så är det då tillsammans med temagruppen för entreprenörskap och företagande. Innan jag lämnar ordet till dagens moderator tänkte jag tipsa om någonting. Förra veckan hade vi samma konstellation, spel och tema entreprenörskap, ett seminarium i Bryssel i samband med Open Days. Det här seminariet finns på vår webbtidning spl.nu. Där kan ni se det mesta av seminariet och se också en del av de bilder som presenterades där. Det var stor succé det där seminariet och det var speciellt intressant att se vilket intresse det finns runt om i Europa av socialt företagande. Det var över 80 deltagare från 12 olika länder som samlades och mycket många representanter kom från de här regionkontoren som finns i Bryssel. Speciellt kanske det var mycket tyskar och italienare, men uppenbart är att man söker efter nya vägar till att hitta sysselsättning i Europa. Klart när arbetslösheten nu närmar sig 12% så finns det behov av det. Jag också ser vilket intresse det fanns från EU-institutionerna med medverkan då från 2 generaldirektorat på kommissionen och från Europaparlamentet. Så det är ett tips att ni ska gå in och titta på det här, för där finns en del. Det finns också ett par intressanta projekt med där att titta på också. Det här seminariet kommer att filmas också och kommer att läggas ut sen om någon dag så fort vi hinner med helt enkelt. Och nu så tänkte jag lämna över till en annan som hade förmånen att vara med på det här seminariet i Bryssel. Kajsa, nu får du ta över. Varsågod. Hallå? Ja, jag heter Kajsa och jag jobbar som kommunikatör på temagruppen entreprenörskap på Tillväxtverket. Och idag ska vi prata om en guide som vi släpper. Den ser ut så här. Jag har lagt ut de här lapparna på era bord. Stödja utan att styra. Det handlar alltså om hur kommuner kan stötta framväxten av fler sociala företag. Den är på tryckeriet just nu, så tyvärr har vi jobbat liksom intensivt för att hinna klart tills idag. Men jag har lagt ut en lista och en penna där borta på bokbordet. Så om ni skriver upp er adress där och ert namn så ska jag se till att den skickas till er så fort vi får den. Ja, och idag så har vi de här 4 kvinnorna på plats. Eva Nupelius, Ritva, Eva Johansson och vart har vi Birgitta? Där har vi Birgitta. Som ska prata utifrån lite olika perspektiv om det här med att stötta kommuner i framväxten sociala företag. Så vi börjar med att välkomna Eva Nupelius som är ordförande för temagruppen entreprenörskap och företagande. Du kan ta den där. Tack så mycket för det. Eva Nupelius heter jag alltså och sitter också i Sveriges kommun- och landstingsstyrelse. Jag är regionpolitiker också på Gotland, som jag tror att det hörs på dialekten. Jag är också ordförande i temagruppen för entreprenörskap och företagande och har varit det under nästan det här året kan man väl säga. Kom inhoppande trots att den här gruppen då har jobbat med en längre tid innan. Och temagruppen är ju då ett nationellt projekt som finansieras med medel ifrån Europeiska socialfonden och som drivs av Tillväxtverket tillsammans med andra myndigheter, organisationer och företag som särskilt då vill bidra till det här att utveckla möjligheterna för företagande och entreprenörskap. Och sen har man också lagt ett särskilt fokus på det här att stötta de sociala företagen, de arbetsintegrerade företagen. Vi har i temagruppen
lyft fram ett 9 olika områden som också finns i det här materialet som ligger här framme. Med olika konkreta förslag för att då kunna hjälpa till att skapa fler jobb och få fler i arbete och för att egentligen öka möjligheterna för företagandet som en väg in på arbetsmarknaden och en väg utifrån arbetslöshet. Men idag ska vi ju då fokusera på den här guiden för kommunerna. Det har ju hänt ganska mycket de senaste åren. Vi har fått fler sociala företag, antalet företag ökar och antalet som också finns aktiva i de här olika företagen och på så sätt får en meningsfull sysselsättning öka. Jag tror att det är oerhört viktigt att vi fortsätta att sprida kunskap, sprida information om det här med socialt företagande och hur det kan vara en väg utifrån utanförskap och från arbetslöshet. Jag märker att det inom många kommuner och olika organisationer finns en stor osäkerhet vad man egentligen kan göra, vad man får lov att göra, vad säger lagstiftningen. Är det här möjligt? Hur kan vi handla det här och hur kan vi ta social hänsyn när vi också upphandlar? Och därför tror jag det är oerhört viktigt att vi får fram den här guiden som ett hjälpmedel för kommuner, för organisationer, samordningsförbunden. Det handlar också väldigt mycket om samarbete i de här frågorna. Samarbete mellan arbetsförmedling, försäkringskassa, kommuner, landsting på det sättet. Alltså, jag tror att vi i kommunerna, om vi också vågar vara lite mer framsynta faktiskt och vågar ställa de här sociala kraven i våra upphandlingar, så kan vi se till att många, många fler också får en verklig sysselsättning genom de sociala företagen. Det finns mycket av sådana här stödfunktioner och annat som vi har i kommuner och landsting och där det sociala företagandet kan vara en verklig resurs. Så att jag tycker att det här är jättespännande att vi har kommit så här långt och att vi har fått fram den här guiden. För jag tror att det här är ett bra sätt att underlätta och ge fler arbete som idag står långt ifrån arbetsmarknaden på det sättet. Att vi kan stärka, vi kan utveckla många människor på det sättet att få en egen försörjning. Att vi stimulerar kreativitet och entreprenörskap på det här sättet. Så det känns väldigt bra tycker jag att vi kan få fram den här guiden. Så jag ser fram emot ett spännande seminarium här idag också. Tack för det. Tack! Jag tänkte bara snabbt ta några korta slides lite bara om det här med socialt företagande och vad det är för någonting. För ni kommer nog hit med lite olika bakgrunder. Jag har sett på deltagarlistan att det är en ganska spridd skur här. Så att jag har klistrat in här bara definitionen av vad det är egentligen när vi pratar om när vi pratar om sociala företag idag. Och vi pratar ju om arbetsintegrerande sociala företag och sen kanske vi liksom slänger oss lite med begreppet sociala företag. Men det är den här definitionen som vi på Tillväxtverket utgår ifrån när vi pratar om det. Det handlar alltså om företag som driver näringsverksamhet, säljer varor och eller tjänster. Och målet ska vara att man vill integrera människor som har svårt att komma in på arbetsmarknaden. Man skapar delaktighet för medarbetarna. Man återinvesterar vinsten i den egna verksamheten eller liknande verksamheter. Och fristående från offentlig verksamhet. Så det är det här vi pratar om och den här definitionen vi utgår ifrån idag. Och lite snabb statistik. Det finns också en folder som ligger där borta på portbordet där man kan få lite korta definitioner och fakta och siffror om det här med arbetsintegrerade sociala företag. Det har växt ganska mycket som ni kan se från 2008. Det fanns 150 företag och idag finns det nästan 300. Så det är en fördubbling på ganska kort tid. Och man sysselsätter ungefär över 8000 personer. Och de vanligaste branscherna är butik och försäljning, hotell och restaurang, hushållsnära tjänster.
Man kan väl konstatera att det här rutavdraget som infördes har förenklats för många sociala företag som driver den typen av tjänsteföretag. Och sen vill vi bara tipsa om en sida som heter sofisam.se där man kan hitta information, och den riktar sig till kommuner, eller hur Eva, och hur man kan... Kommuner, Arbetsförmedlingen, Försäkringskassan och alla som är intresserade. Den ser ut så här. Det är Arbetsförmedlingen, Tillväxtverket och Försäkringskassan som driver den här tillsammans med handbok för samarbete med sociala företag. Den kan ni lägga på minnet om ni vill läsa mer sen. Så innan vi börjar, sen ska Eva komma upp här och presentera den här guiden, så tänkte vi höra om det är någon som spontant har några frågor eller några förväntningar på vad vi ska prata om här idag. Vi vill ha en dialog och inte så mycket stå här och mässa, utan kom in med frågor och räck upp handen och sådär så fort som ni vill. Det är en som lyfter där. Jan Brunnefors, Hela Sverige ska leva. Jag brukar ta upp en fråga. Jag sitter i överkommittén på Socialfonden. Alltså egentligen så finns det ju hur mycket arbetsintegrerande verksamheter inom kommunen som skulle kunna bli sociala företag. Men det finns ju en otrolig utvecklingspotential. Jag vill bara lyfta det. Alltså att det redan finns mängder av verksamheter som är loppisar, fulldagisar, kafé, etc. etc. som är gott samarbete mellan social ekonomi och idéburen sektor skulle kunna leda till någonting på till andra. Vi får hoppas att den här guiden kan vara ett steg på vägen dit. Då lämnar jag över ordet till Eva Johansson. Den här rapporten som vi släpper idag är skriven av Bo Blideman, som tyvärr är borta och pratar på annat håll idag. Men Eva är en utmärkt stand-in och kan göra de här frågorna, som många av er säkert redan vet. Och var jag inte nervös innan så är det. Hörrni, några av er sitter väldigt långt bort. Det kommer inte stå jättemycket på mina bilder, men lite grann. Men det finns platser här om ni känner att ni skulle vilja komma lite närmare. Också vara lite närmare till att delta i samtalet. Och ni stör inte mig om ni vandrar medan jag pratar. Nu kommer jag inte gå igenom den här guiden, för den kommer ni läsa själva sen, eller hur? Jaha, alla nickar. Bra. Däremot så tänkte jag, jag fick liksom uppdraget av Kajsa att jag skulle komma med 5 tips till kommunerna. Så nu ska jag försöka göra det. Och då kan jag ju inte vara så där kort så att jag bara säger 5 saker rakt upp och ner, utan jag måste utveckla det lite grann i alla fall. Och allt jag säger har bäring på det som står i guiden, även om jag nu inte citerar den direkt eller går i exakt samma kronologiska ordning som det är i guiden. Men ni kommer hitta anknytningar till det säkert. Bosse Bideman är inte bara borta och pratar någon annanstans. Han befinner sig i Bolivia och hjälper till att starta sociala företag där. Så han var lite väl långt borta för att kunna ta sig hit. Bakgrunden till att vi överhuvudtaget tog fram den här guiden var att vi som jobbar med de här frågorna och som är ute i landet och möter kommuner och så får väldigt ofta frågan. Ja, men det där är ju jättebra. Vi ser att det är bra att det är nytta med sociala frågor. Men hur gör vi? Så. Hur får vi igång då? Vem gör det och kan vi göra? Det är inte en ovanlig fråga att också att kommunen ringer till mig på Tillväxtverket och säger, men hur ska vi göra i kommunen för att vi ska kunna starta ett socialt företag? Och då kan vi ju inleda den här dagen med att konstatera att kommuner startar inte sociala företag. Kommuner kan vara med och stötta, kommuner kan initiera, kommuner kan stimulera och kommuner kan vara en samarbetspart, ska vara en samarbetspart. Men kommuner startar inte sociala företag. Är vi överens om det? Bra. När man ska starta så är det viktigt att man är överens om
eller när man ska ta ett initiativ eller när man ska stötta. Om man nu sitter i kommunen så är det viktigt att man vet, vad är det för problem vi ska lösa? Vad är det för behov vi har i den här kommunen som det sociala företaget kan vara ett svar på? Det behöver man ägna lite tid åt att fundera över, för det har också bäring på vilka lösningar man hittar sen. Vilken målgrupp kan styra över vilken lagstiftning det är som ska användas eller som påverkar företaget. Och hur man kan samarbeta med Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan. Så redan från början är det viktigt att tänka efter, vilka är det här till för? Vilka är det som har behov? En annan fråga är, ska det här vara en arbetsplats för personer under väldigt lång tid framåt? Eller tänker vi oss det att det mer ska vara ett steg på vägen till ett annat arbete eller till studier, ett sätt att komma igång? Eller är det som det ofta är, en kombination av att en del personer jobbar här väldigt länge, kanske för livet, medan andra kommer och går? Och det har bäring på, vad blir det för sorts ekonomi i det här företaget? Hur kan man sälja tjänster? Hur ska kommunen köpa tjänster? Hur behöver affärsidéerna, den externa affärsidén som man jobbar med, hur behöver den se ut? Det här kommer ta väldigt mycket mer än kvart om jag ska hålla på så här. Man kan också fundera på, kan det här sociala företaget lösa andra problem i kommunen? Har vi arbetsbrist någonstans? Är det tjänster, servicebehov vi har i kommunen som inte är tillgodosedda? Som kan bli en affärsidé för det här företaget. Tänk brett. Tänk inte bara skapa arbete. Tänk, vad kan vi lösa till mer problem? Oj, vilken hemsk här. Man kan hitta... Jag hade bilderna i en annan ordning. Jag får kyrkika lite här. Det är inte alltid kanske självklart att det är, gör så här på en gång så har vi alltihopa. Att starta ett nytt socialt företag som är en lösning. Precis som Jan Runfors var inne på här så finns det ofta verksamheter i kommunerna som skulle kunna utvecklas och avknoppas. Och det kan finnas goda skäl till det, det finns goda skäl till det många gånger. Det ena är rent affärsmässigt att man blir friare att göra affärer om man inte är en del av kommunen. Man kan utveckla verksamheten mer, skaffa fler kunder, vara leverantör till flera kommuner. Men det viktigaste skälet är ju att driva företaget själva, att vara med och driva och utveckla en verksamhet stärker självkänslan så väldigt mycket. Att man går från att vara deltagare i en kommunal verksamhet till att vara en i ett gäng som driver ett företag betyder väldigt mycket för hur vi ser på oss själva. Och det betyder väldigt mycket för hur vi utvecklas och hur vi tar del i samhällslivet överhuvudtaget. Det betyder inte att det passar alla, men det kanske i alla kommuner ska finnas en möjlighet att få välja den vägen också. Att det finns alternativ. Avknoppning är ett av de ämnena som berörs i guiden. Det är inte helt okomplicerat, men det är ganska okomplicerat när det gäller den här typen av verksamheter. Det är sällan att det är stora fastigheter som ska tas över, det är sällan stora kostsamma inventarier. Och det är helt okej med statsstödsreglerna att stödja en verksamhet som syftar till sysselsättning för utsatta grupper. Så den problematik som man läser om när det gäller skolor och så som ska säljas gäller inte riktigt här. Men det reds ut ordentligt i den här broschyren. Det kan ju vara andra saker som brister. Det kanske inte finns lokaler att starta i och det kan vara stor okunskap i kommunen. Och det där behöver man identifiera från början så att man kan planera i god tid. Behöver det friställas lokaler någonstans för att en ny verksamhet ska starta? Är det så att man på mellanchefsnivå eller någon annan nivå i kommunen behöver utbilda sig för att kunna hantera den här typen av verksamheter? Så ja, men gör det i tid.
Det är väl likadant i annars så är det lite, lite för fort. Tänk inte att ni ska göra själva. Nu tror jag att den här frågan ofta uppstår på en arbetsmarknadsenhet i kommunen, kanske på en, i den sociala avdelningen, enheten, vad det nu kan heta för något. Men det finns ju många fler enheter i en kommun som kan vara intresserade av vad som händer när det gäller företagande. Inte minst näringslivskontoret, som ju finns där för att stötta tillblivelsen av nya företag. Ta med dem i processen. Jag funderar också på det här som jag sa förut. Finns det andra behov att lösa i kommunen? Ska man ta med den tekniska förvaltningen och andra förvaltningar som kan lägga ut uppdrag i framtiden och få andra problem lösta för kommunen eller behov? Vilka andra myndigheter ska vara med? Ja, Arbetsförmedlingen är självklar. Men kanske också Försäkringskassan, beroende på vilka målgrupper man tänker sig. Och sen är det ju den där frågan som alltid kommer, men vem är det som ska göra det här? Var hittar vi de där företagsledarna, eldsjälarna? Och ibland hittar man dem i kommunen. Rätt många av de sociala företag som finns idag är avknoppningar från kommunen eller initiativ tagna av kommunal personal som ser att ja, vi driver en bra arbetsträningsverksamhet här. Men trots det så kommer våra deltagare inte ut på arbetsmarknaden. Det är ett glapp här som måste överbryggas. Och då tar man antingen initiativ till att ta med sig den verksamhet man jobbar i ut och blir en del av arbetsmarknaden. Eller att man tar initiativ till att starta en ny verksamhet som också blir en del av arbetsmarknaden. Och den andra miljön det kommer ur så är det ur de ideella föreningarna, ur brukarföreningarna. Där människor samlas och ser samma behov, fast lite grann från andra sidan då kanske. Men man ser glappet från rehabilitering, från arbetsträning till arbetsmarknaden. Och starta verksamheter och starta företag. Sen i små kommuner kan det vara så att man faktiskt vet namnet på de där eldsjälarna och kan gå direkt på dem. Man vet vilka personer det är som brinner för de här frågorna och driver utveckling så att säga. Men bjud in alla de här till att vara med i diskussionen så tidigt som möjligt för att ni ska komma så rätt som möjligt i slutändan. Sen gäller det att fundera över då, vilka verktyg har vi i det här med att stötta. Allt fler kommuner, nu låter det som det är jättemånga, det är det inte, men det är ungefär 10-15 kommuner i landet som har skaffat sig en policy för samarbetet med den sociala ekonomin och socialt företagande. Likaväl som man har en näringslivspolicy så kan man ha en policy för det här området. Det kan till och med vara en del av näringslivspolicyn. Men det är viktigt att man sätter upp som ramar och viljeyttringar och visioner även på det här området då. Och det är ju naturligtvis ett politiskt initiativ eller en politisk fråga. Men det gör det mycket lättare som tjänsteman att veta hur man ska driva frågor i kommunen och vart man ska ta vägen. Andra kommuner har jobbat med sina upphandlingspolicies. Det finns ett par kommuner i landet som har väldigt tydliga policies för hur man ska upphandla av den sociala ekonomin och hur man ska upphandla med sociala hänsyn. Så att man får till flera arbetstillfällen för personer som står utanför arbetsmarknaden. Och det är också helt okej enligt lagstiftningen. Det finns inga förbud i LOU mot att upphandla med sociala hänsyn. Däremot är det idag lite svårt att veta exakt vad den sociala hänsyn är. På miljöområdet finns det något som man kallar för en kriteriearbete, så där finns det listor liksom så här. De här kraven kan man ställa i en upphandling. Det har vi inte på det sociala området ännu. Men det kommer säkert. Och att till exempel upphandla med ett krav på att när det här uppdraget påbörjas ska 70% av de som utför det komma från försörjningsstöd. Det är ett socialt hänsynstagande eller socialt kriterium som man kan ställa på vilken leverantör som helst.
Men sannolikt är det så att det är fler sociala företag än vanliga företag som kan leva upp till. Arbetsförmedlingen har gjort en upphandling där det sociala kravet var att de som handleder, arbetsleder de personer som kommer i sysselsättning ska ha egen erfarenhet av att vara i utanförskap. Också ett socialt krav som går att ställa på vilken leverantör som helst. För alla kan anställa någon med egen erfarenhet. Du kan väl tipsa om den där guiden som ligger bakom. Ja, men precis där. Jag har tagit fram en guide som handlar särskilt om det. Möjligen finns det några ex kvar där, annars skickar vi ut dem också. Vi kan cirkulera den om någon vill titta. Så. Allt fler kommuner jobbar med sociala investeringsfonder. Det är 15-tal kommuner idag som diskuterar hur man ska få till det. 3 har det, som jag vet, det kan finnas fler. Och man funderar också över andra sätt. Jag hörde talas om en kommun en bit uppåt landet här som har startat ett konto i JAK. Där känner ni till JAK-banken. Sådär. Där kan man starta ett konto. För varje sparpoäng så får man låna. Ett sparpoäng är 1 krona. Och för varje sparad krona så får man låna 1 krona. Och den här kommunen sparar. Men lånar ut sina lånepoäng till företag som alltså då kan låna på det här jag-kontot i kommunens namn så att säga. Rätt smart tycker jag. Kommunen riskerar ingenting för de har ju sina pengar kvar där hela tiden. Men har en möjlighet att starta med smålån. Säkerheter är något man kan jobba med. Fria nyttigheter är jättevanligt. Man får låna lokaler i början. Man kanske samarbetar om personal och så. Utbildning. Det är helt okej för en kommun att utbilda både egen personal och andra som vill vara med och starta sociala företag. Och att utbilda brukarna som ska vara med och jobba i de här företagen. Arbetsförmedlingen testar just nu nästan 1-åriga utbildningar på ett antal orter i landet för arbetslösa som vill pröva om deras framtid skulle kunna vara ett socialt företag. Slår det väl ut så kommer de upphandlade utbildningarna spridas på många fler håll i landet. Det kan vara en jättebra grund och ett samarbete för kommunen. Nej, precis. Det kommunen behöver tänka på inledningsvis är att det här är inte någonting vi gör nu för att stötta tillkomsten av ett socialt företag. Och sen är vårt engagemang slut. Det är en långsiktig investering man gör och ett långsiktigt samarbete man inleder. Kommunens behov kommer förhoppningsvis. Men man behöver titta på hur ser våra långsiktiga behov ut? Hur ser arbetsförmedlingens långsiktiga behov ut? Behövs det här sociala företaget under åtminstone någon sorts överskådlig framtid? Kommer vi fortsätta att göra affärer med det här företaget? Och hur kommer det se ut i så fall? För det är en stor kraftansträngning, investering av engagemang och tid och ibland pengar att dra igång ett företag. Och det här är en otroligt osäker marknad att vara på när man är i arbetsmarknadspolitikens marknad på något sätt. Och då krävs det att man har hygglig känsla för att våra tjänster kommer vara efterfrågade framöver. Och där behöver kommunen verkligen tänka efter, kommer vi vilja ha ett samarbete med det här företaget sen? Det här är inte ett sätt att göra sig av med problem. Det är ett sätt att skapa sig en bra leverantör i kommunen. Och en fråga som också är väldigt eftersatt är det här med uppföljning och utvärdering av de här verksamheterna. Det finns väldigt lite bra instrument och lite bra exempel. Det börjar komma metoder för hur man mäter social nytta, social impact, vad vi nu vill kalla det. Och det är någonting som jag tror att kommunen behöver jobba mycket mer med, både den egna verksamheten och där man köper av andra.
Och de här företagen är ofta jätteglada åt att bli utvärderade och deltar gärna i uppföljning. Men ställ inte högre krav på dem än ni gör på den egna verksamheten. Men ställ krav. Och var med och utveckla de här utvärderingsinstrumenten. Nu är jag klar. Du har inte skrikit åt mig ännu. Nej, det är inte fara. Du ligger bra till. Bra, tack. Jag undrar en sak som jag har skrivit upp här. Rubriken till din...